Men hej på er. Så här en solig lördag på playan Ribersborg, Ribban Beach i Falafel City. Ja, det är väl nog inte soligt så länge till, så jag väller in mörka moln från Köpenhamns sidan här. Men än så länge är det vinter, Stig Lennart. Och alla ni andra som aldrig har sett snö. Här är riktigt mycket snö. Vad kan det vara? 4 centimeter. Och då pratar... Där kom en gubbe på skidor. Det är alltid lika roligt i Skåne så här. När folk tar fram sina skidor. Och man ser att det där gör de inte så jävla ofta. Det finns i och för sig skåningar som kan spela hockey också. Redhawks kan göra det lite då och då. Jo, där är faktiskt några från Malmö och Skåne. Även i Rögle såklart. Och ja, Ingmar Stenmark kan vara från Malmö. Han ljög ju där och försökte prata någon konstig dialekt. Men alla vet ju att Stenmark var från Möllan, så att konstigt. Ja, men det är väl en fin lördag så här långt. Vilken fredag vi hade igår. Helt underbart, fantastiskt. Ja, med tanke på det förresten. Ja, man undrar ju hur folk mår. När det i kommentarsfält och på kanaler läggs ut en massa skit och lögner och spott och spä. Tänk att må så dåligt som de här människorna måste må. Och prata om folks vikt och vilken soffa man sitter i och färger på bilar och en massa häckel. Och så liksom då, åh, hoppas nu att de andra som kommenterar här ska tycka illa om dem. Så våra lögner går fram och går igenom. Alltså det är så barnsligt som man skrattar bara. Men som sagt, jag har sagt hela tiden vad vi har för material. Och då pratar inte jag så här illa. Hot, förtal, som de här stackarna gör. Utan jag pratar om sanningen. Och vi har aldrig sagt att sanningen inte är att någonting har hänt. Men det finns ju andra sanningar som tål att talas om. Finns ju skäl till varför man har väntat med det. Här är den här glada skidåkaren. Ja, här är skuggan. Skuggan går här, tjena. Ja, nej, som sagt. Att tro att man inte skulle ha velat en väns bästa. En person som då inte längre vill vara vän med ganska många. Men det är ju ganska tråkigt eftersom det finns så många avsnitt som kan läggas ut igen. Och det finns vittnen och det finns inspelat och det finns en massa saker som visar att man ville hjälpa till och hjälpa vännen. Men det fick man inte. Och ändå öses det ur som att vissa... Inte nödvändigtvis jag, men att vissa, jag ibland kanske och andra, skulle hoppas att det skulle gå dåligt för en person. Alltså hur kan man ens tro det? Här är det väl inget vatten, ändå är det is överallt. För fasken kan det vara is, jag är inte på en sjö. Kolla, de har också skridskor här. Ja, de kanske har spolat här. För jag vet att det här inte är en damm. Dammarna är där borta. Det här är en gräsmatta. Ja, nej. Vill egentligen tala om mycket mer positiva saker. Men när man ser och hör från andra. Har du sett det där? Och så, jag kollar inte på dem längre. Okej, men så här sa de. Och så där skriver de i kommentarsfältet. Men låt dem hålla på då. Det kommer ju ändå. Sanningen kommer ju alltid fram. Va? Vi har ju sanningen och den kommer ju fram sen. Och den har inte med att göra med att det inte finns andras sanningar. Det har inte med att göra att någon inte kan ha varit på ett ställe. Och fått hjälp att komma ut. Det är inte det det handlar om. Det handlar ju om att prata skit och förtala folk. Som att vissa då, ganska många till och med som blir attackerade, inte skulle ha velat personens bästa. Nej, det mest ärliga hade varit när man kommer ut. Att man hör av sig till sina vänner och frågar, hej, vad gjorde du för mig? Jag har hört att det inte var så mycket eller ingenting eller varför la ni ut avsnitt och sådär. Så hade alla kunnat svara. Nej, vi fick inte lov att hjälpa till för den som sade sig ha hand om det. Och hur kunde den veta om vad som redan hade hänt i förväg? Det kan man ju undra. Sen kan man ju tycka att vissa ställen inte ska finnas. Det finns ju exempel i Sverige, vad heter de? Säter och Sankt Lars. Alltså det är klart att man kan tycka saker om det, jättehemskt. Om fel personer är på fel ställe. Men det sa vi ju hela tiden. Jag tycker som sagt bara det är synd och tråkigt att man ska behöva förklara för framförallt vissa tittare, inte på min kanal och inte på våra kanaler, för de har ju vaknat och fattat. Det är ingen som har velat personen illa överhuvudtaget. Men man har liksom lite grann försökt förklara för vissa personer som till och med ska ha haft någon sorts situation eller position, ska man väl säga,
i samhället och som ändå inte kan begripa att ärlighet vara längst. Och lägger sig i andras business och hittar på saker till sina tittare. Allt för att smutskasta. Och att det ska komma ut på backlash. Åh, nu pratar de skit om alla där. Och nu kommer alla att tycka de är dåliga människor och hit och dit. Och det ska förtalas och det ska stämmas. Och det. Ja, men tänk er själv. Hur fattigt har man det i livet då? Och då pratar inte jag ekonomiskt. Vissa, och kolla, han har inga pengar, tror de. Han har ju bara en bil, tror de. Han har bara en lägenhet, tror de. Och så är det liksom, ja men den och den har mer skulder än den andra. Ja, den och den har gjort mer än den andra. Men vad fan, varför sköter folk inte sina egna liv för? Nej, de älskar det här. De sitter i gyttjan. De som pratar om det, senaste dag har jag hört, i morse, som förtalar och pratar illa om folk. Det är precis de som säger det, som gör det. Det är som demokraterna i USA. De anklagar Trump för det ena med det andra. Och säger att han är skyldig till det och det och det. Och sen är det de som gör det som är skyldiga. De som anklagar. De som förtalar. De som sitter och pratar om att stämma folk för förtal. De som sitter och anklagar folk för olika saker. Det är de som gör det. Ännu värre. Ja, det fattar ni väl varför, va? Vet ni hur det funkar? Man svänger pendeln. Så kan man hålla på med sitt skit själv. Så har man ingen aning om så här. Ah, vad tycker du om du? Vad tycker du om den personen? Vad tycker du om den personen? Vad tycker du om den personen? Nej, men jag såg ett avsnitt. Det är de som gör skumma grejer. Nej, men det är de. Kolla här vad de säger på den kanalen. Alltså seriöst. Det är därför jag har sagt att. Det är ingenting som vi vill hålla på med. Utan saken är ju egentligen utredd på ett sätt. Och vill folk gräva i det mer och hålla på. Ja, men då så. Det bästa hade ju varit om personen från allra första början bara gick ut och sa. Så här ligger det till. Jag sköter här. Var snäll och hjälp mig på det här sättet genom att inte göra avsnitt. Genom att inte ringa till exempel UD och polisen. Men det sades ju tvärtom. Ja, visa vad ni har gjort då. Vad har ni gjort för att hjälpa till då? Visa det, bevisa det. Och sen när många personer gjorde det, då hjälpte inte det heller. Då gjorde man fel som gjorde det. Så den saken är klar. Man hade haft mycket fler vänner kvar om man hade kommit fram och sagt att ja, truce grabbar. Tack för att ni supportar mig. Ni gjorde fel för ni förstod inte riktigt vad som hände. Men å andra sidan hade jag ju bara talat om det i förväg för en person. Och grejen är att den personen, har ni glömt det? Han sa ju redan i början, första dagarna, att han fick ett meddelande från personen den 21 juni. Och den 21 juni visste han redan vad som skulle hända i förväg. Annars tipsar man inte om att skaffa livvakter. Det är mycket med det här. Men det kommer att komma en sanning. Det kan ni vara helt säkra på. Och den är inte emot någon. Den innefattar inte förtal. Den innefattar inga hemskheter. Den innefattar inte lögner. Den innefattar inte att lägga sig i andras affärer. Den innefattar bara sanning. Från A till Ö, punkt, slut, färdigt. Det är så vi jobbar. Men är det någon som ser det här? Eller hör det här? Och inte förstår. Och vill följa personer som beter sig precis så och värre än det de anklagar andra för. Mig och andra. Då så. Då får ni följa den kanalen. Så är det med den saken. Hasta la vista baby. Nu är det lördag och då säger jag som vanligt. Peace, love and understanding.